vi kan sjunga med bara vårt instrument. Vi behöver liksom inte ha en massa andra saker runt omkring oss, utan vi kan bara, nu sjunger vi. Och så gör vi det tillsammans. Jag älskar ju att sjunga i kör. Jag älskar ju att ha de här klangerna omkring mig. Spelade mycket hemma. Mina föräldrar är, eller var, musiker båda två. Och sen visste jag ju inte om överhuvudtaget att man kunde gå i någon annan skola än där vi bodde. Så kom pappa hem bara och sa att nu har jag anmält dig till söka musikklasser. Så. Så var det inte mer med det. Sen sjöng jag i sånggrupp i många år. När jag började i Storkyrkans kör så blev jag sopranett. Gustav Sjöqvist. Alltså, han har betytt jättemycket för mig personligen. För att han har verkligen backat upp mig och låtit mig få göra, få pröva och skriva. Jag fick ju just till GSKK en beställning när de hade sitt 10-årsjubileum. Och bara det att han satsade på det. De åren då när man har fått sjunga Händels Messias, Mozarts Requiem, Brahms Requiem, ja, allt vad det nu. Det har varit så lärorikt. Och jag är så glad för att jag har fått vara med om det. Väldigt många idag, och det är jag själv, inklusive mig själv, skriver ju gärna, alltså man vill utnyttja körens klang, den klangvärlden som kören kan åstadkomma. Det är ju så häftigt. Så jag kan förstå ibland då att vissa dirigenter, nej men nu måste vi hitta någonting som är lite mer uppåt tempo. Och det ville Erik ha just på det här. Jag läser texten så jag får en rytm i den. Så ska jag säga. Hur man alltså hör konsonanter och vokaler. Vad ska man, kan man säga fysisk? En fysisk känsla av texten helt enkelt. Jag vill gärna beskriva känslan i texten. Att man ska känna att man är i rymden och man ska höra att det är stjärnorna som faller ner. Det ska vara sångbart. Det är faktiskt jätteviktigt. Just vokaler, hur det ligger i vissa lägen. Så för mig är det jätteviktigt att det känns naturligt när man sjunger. Jag tycker om när musik, när det finns en igenkänningsfaktor i musiken. Jag visste att så här var det. Då har jag inte hört den där melodin bara i början, utan då kommer den i slutet igen. Jag tycker att det, om man gjort en melodi så kan man väl använda den en gång till.
städa rummet. Ja, men nu kan jag sätta mig och skriva någonting. Så kan det väl vara så ibland att man kör fast eller sådär. Då går jag ner hit. Det löser ofta många problem. Sätta sig vid flygen. Jag använder mig nog ganska mycket av klangerna. Liksom, och formaterar det till kören. Men det är lite klurigt. Så. Hur ska jag instrumentera det för rösten så att säga? Jag hade ju en fantastisk pianopedagog. Jag var 6 år och varje vecka så fick jag liksom 5 toner kanske bara, så här som hon skrev upp. Så nästa vecka skulle jag ha gjort någonting utav det när jag kom tillbaks. Bartok, Bach, Debussy, Bengt Hallberg, Nils Lindberg, Jan Johansson. Det var det första jag spelade på kontrabas. Visa från ut mig. Utan Mira. Pappa var ju trumpetare och hade sina stadsmusikanter. Jag fick följa med honom tidigt på morgonen när de skulle upp i något torn och blåsa. Den brassensemble, jag tyckte det var så fantastiskt. Jag tycker om mycket musik. Jag kan gå och lyssna på country eller någon jazzkonsert. Men sen går jag lika gärna och lyssnar på något nyskrivet, modernt stycke. Men Jakobs kammarkör gör ju mina stycken väldigt fint. Det var roligt att skriva för Gustav Sjöqvists kammarkör. Och jag tänkte att jag i en framtid ska skriva någonting till min kollega Marsha, Allmänna sången. Alltså jag har ju en damkör nu. Och vi har ju, de yngsta är väl någonstans kring 24-25 och de äldsta är strax under 70. Och bara det, om man märker vad som händer med rösten under när man blir äldre och vad häftigt det är att sjunga tillsammans. För mig är ju det här en ny klangvärld. Och det är kanske det som är körsång på något sätt, för att det är ju olika vilken kör det är, vem som står framför, vem som är dirigenten, vilka sångare, alltså det här med att rösten är så unik hos oss alla. Och så är det när vi är tillsammans som det kan bli så fantastiskt.